Linux är ju bra, men det är fortfarande begränsat av hårdvaran man kör. Så att i min dator så har jag relativt lite RAM-minne. Så det blir fullt förr eller senare. Och det som brukar göra att det blir fullt är webbläsaren. Så det är därför jag har den här appleten i min liksom menyrad. Det är därför jag har den här. Därför att då kan jag se när RAM-minnet har blivit fullt liksom, så att jag hinner stänga av de processerna som tar upp mest RAM-minne då, för att frigöra lite RAM-minne till själva systemet. För när det har blivit fullt så hänger ju sig datorn i princip. Alltså, även om den inte kraschar så saktar allting ner så att den i princip slutar vara responsiv. Så när minnet är fullt liksom, så finns det inget ledigt minne så att datorn kan fungera. Därför så har man en swap. I Linux så brukar man ha en swap-partition. Alltså det är en egen partition på root-hårddisken. Där man har operativsystemet installerat så brukar man också skapa en partition med swap. Och det är ju i princip en växlingsfil. Liksom. Som i Windows så brukar man ha en växlingsfil. I alla fall sist jag använde det så var det så att man hade en växlingsfil. Och den kan antingen vara i en fast storlek eller så kan den vara dynamisk. Liksom, så att den är i princip obegränsad. Så att det är det som händer. Liksom. När RAM-minnet har blivit fullt så flyttas det över information från RAM-minnet till swap-partitionen. Och, alltså, det brukar vara de delarna av RAM-minnet som inte är aktiva just nu. De flyttas till hårddisken och sen delarna som är aktiva flyttas till RAM-minnet. Så anledningen till att man inte vill liksom att RAM-minnet ska bli helt fullt, det är som jag sa, datorn slutar att vara responsiv just då så att den blir i princip oanvändbar tills det att den har lyckats frigöra lite RAM-minne, och det kan ta rätt lång tid ibland. Så under tiden som det pågår liksom, så står datorn bara och tuggar liksom, och flyttar information fram och tillbaka mellan hårddisken och ja, det är rätt tråkigt att bara sitta och vänta på att det ska bli klart liksom. I värsta fall så kan ju datorn krascha liksom. Så att man måste stänga av den genom att trycka på power-knappen på datorlådan istället för att liksom stänga av systemet här. Så så vi ser att jag har rätt många flikar öppna liksom. Så det är det här som brukar fylla mitt RAM-minne. Det är webbläsaren. Vi ser här också. Där de här processerna tillhör Firefox. Det spelar ingen roll om man använder Firefox eller Google Chrome. Det är samma sak ändå. De tar upp en massa RAM-minne. Och anledningen till det är för att på de flesta webbsidor så är det en massa skript som körs i bakgrunden. De där skripten slukar mer och mer RAM-minne ju längre tid de får köras. Så att ju längre tid man har haft en flik öppen, desto mer RAM-minne tar den. Och särskilt sådana här flikar liksom med YouTube, vilket har att göra med videouppspelning, så det är ännu mer krävande. YouTube är ju en ganska komplicerad sida liksom, om man tänker på koden till sidan liksom. Så det är rätt mycket som pågår liksom, bara för att få YouTube att fungera. Anledningen till att man inte vill att datorn bara kraschar hur som helst, det är för att man riskerar att få korruption i filsystemet. Så till exempel, det håller hela tiden på att skrivas information på hårddisken, bland annat cache-filer till webbläsaren som ett exempel då. Så om man har en webbläsare öppen så skriver den alltid information till hårddisken kontinuerligt hela tiden.
Alltså temporära filer i princip, bara för att få webbsidorna att funka som de ska. Så det skrivs hela tiden information. Även om det ser ut som att man inte gör någonting med datorn just nu, så det skrivs hela tiden information till hårddisken. Och om datorn bara skulle krascha helt plötsligt, så samtidigt som datorn håller på att skriva en fil, då kan det bli en ofärdig skrivning liksom, och vilket gör att filsystemet kan bli korrupt. Så filer kan bli korrupta, man kan bli av med filer, och i värsta fall så kan man bli av med ett helt filsystem. Så man kan även bli av med, alltså, partitionstavlan, den kan bli skadad. Så därför är det viktigt att köra ett bra filsystem som har en journal som loggar aktiva skrivningar. Så till exempel XFS, det är det jag alltid använt. Så den enda partitionen som jag inte har är i XFS, det är root-partitionen, för att Fedora lät mig inte välja filsystem där, utan man var tvungen att använda X4, vilket är det förvalda i Linux. Så, men jag gillar XFS bättre, så jag har alltid använt det. Det är liksom ett gammalt och välbeprövat filsystem som är väldigt snabbt och ja, det är bara allmänt pålitligt liksom. Så XFS har ju en journal som loggar aktiva skrivningar. Så även om datorn skulle stängas av mitt i, även om man skulle stänga av datorn med powerknappen, så kommer filsystemet ihåg vilken eller vilka filer som höll på att skrivas vid tillfället som datorn stängdes av, så att den kommer ihåg det, och när man sätter igång datorn nästa gång och filsystemet monteras, så genomför den de skrivningarna, alltså filsystemet genomför de skrivningarna som var på gång vid tillfället som datorn stängdes av, så vilket då räddar filsystemet och gör att man slipper förlora några filer eller slipper förstöra partitionen. Sen är det också en grej som är värd att tänka på när man formaterar en hårddisk första gången. Alltså, det är viktigt att man skapar en partitionstavla som kallas för GPT, alltså GUID Partition Table, vilket är en nyare partitionstavla än den man brukade använda förr. Förr brukade man använda den som heter MS-DOS, och den är inte lika bra därför att när den partitionstavlan blir förstörd så finns det ingen backup. Medan här, om man använder GPT, då finns det en backup. Så dels har vi partitionstavlan i början av hårddisken här. Sen har vi också en backup av partitionstavlan i slutet av hårddisken. Vilket gör att om den här delen skulle bli förstörd, så kan den ladda in backupen och skriva över början av hårddisken. Vilket gör att man räddar partitionen. Eller liksom man räddar alla sina partitioner som man har på den hårddisken. Så man räddar all information. Så även om det skulle gå så långt åt skogen liksom, så finns det fortfarande möjlighet att rädda informationen på hårddisken om man använder GPT. Så det är därför man ska använda det, för det är helt enkelt bättre. Det är nyare och bättre än det man brukade använda för. Så ja. Men som sagt, angående RAM-minnet, så det är därför jag har den här appletten i menyraden. Det är för att jag ska veta när RAM-minnet har blivit fullt. Så om jag har förstått det rätt, så är det mörkgröna här i RAM-minnet och det ljusgröna är typ swap. Så vi ser att båda nästan är helt fulla här. Så det är egentligen dags för mig att stänga ner Firefox. Men det jag brukar göra, alltså när datorn verkligen har hängt sig, alltså det, ofta så hänger den ju sig inte, alltså Linux hänger sig inte helt och hållet för det mesta, utan det är fortfarande igång, bara det att det går väldigt, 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 väldigt långsamt om man har fullt i RAM-minnet liksom. Så det man kan göra om det har blivit fullt liksom, det är att byta till terminalfönster, och till exempel i Firefox i mitt fall som drar allt RAM-minne. Så då byter jag till terminalfönster där och skriver, vilket gör att man stänger ner Firefox i princip. Även om allting har hängt sig liksom. Man tvingar Firefox att stänga av.
Och en annan grej man kan göra är att om man inte ens kommer åt, alltså vi säger att hela skrivbordet har hängt sig här och man kan inte ens byta till terminalfönstret, då kan man fortfarande hålla in Ctrl-Alt och någon av F-tangenterna. Så kan man byta till en mer basic terminal som finns bakom skrivbordet. Så det finns en massa terminaler, det finns en på varje F, en för varje F-knapp som man kan byta till och logga in där och skriva det här kommandot då, till exempel kill all streck 9 Firefox, om det är den processen som har som tar upp allt RAM inne liksom. Om det är den man vill stänga, då skriver man bara så här. Och som jag sa, man kan byta till en av terminalerna i bakgrunden och göra det, köra det kommandot där liksom, om det är så att skrivbordet har hängt sig. Så det är tips liksom, att se till att det aldrig når den punkten så att datorn stannar upp och RAM-minnet har blivit helt fullt. Utan se till att liksom stänga av till exempel då webbläsaren innan dess, innan den punkten är nådd. Så jag tänkte visa vad den här appleten heter liksom. Så det är den här. Det är så den appleten heter som jag kör här uppe. Och när man har installerat den så får man också aktivera den. Så det här, extensions. Och så här har vi systemmonitor. Så den måste vara aktiverad för att den ska dyka upp här. Så det är i princip det man behöver tänka på. Men ja, så då har jag berättat lite om hur, hur jag undviker att min dator hänger sig. För det är ju lite tråkigt när det händer. Och som sagt, jag visar inte det här för att min dator är så jävla grym, utan det här är verkligen ett skrotbygge. Alltså jag köpte de billigaste komponenterna som jag kunde hitta i princip, men ändå så funkar det jävligt bra liksom. Jag har inte ens ett grafikkort i den här datorn och jag köpte den billigaste processorn jag kunde hitta. Den kostade bara 700 kronor om jag minns rätt. Så Linux kan man ju köpa på, alltså Linux kan man ju köra på vilken dator som helst i princip. Så även om man har en väldigt billig dator liksom, så spelar det ingen roll, därför att Linux brukar funka ganska bra ändå.